Ibland så om det är för stor, man behöver inte skriva hela tiden kvadratmeter eller kvadratdecimeter eller kvadratcentimeter. Man kan skriva på andra enheten också. Som ni ser här, kvadratkilometer, det vet ni redan. Att det handlar om 1000 gånger 1000, alltså 1 miljon kvadratmeter. Men det finns en som vi i Sverige fortfarande använder. Den heter hektar, alltså HA. Särskilt när det är sådana stora skogsmark eller åkermark så använder man hektar istället. Vad är hektar? Kanske ni har hört talas om hekto, alltså hektogram. Hektogram är 100 gram. Det är samma så här, hektar, alltså 100 kvadratmeter helt enkelt. Hekt. Så hektar betyder, om ett ar är 100, så hektar är 100 gånger 100. Så har vi 10 000 kvadratmeter. Ni behöver inte kunna alla begrepp, men ni måste kunna använda den när det behövs, till exempel. När det ett hektar är lika med 10 000 kvadratmeter. Så länge, jag tror ni måste kunna den här utan till. Nästan den här, två stycken där. Det är inte ofta att vi använder kvadratkilometer, ni vet att en meter eller en tusen meter är lika med ett kilometer. Så det är lite lättare att kunna omvandla den. Men hektar, det är lite svårare. Men ni måste kunna förstå att en hektar är 100 meter gånger 100 meter. Då har man 10 000 meter, kvadratmeter då. Det var den. Men man använder dessa hektar och kvadratkilometer när det var sådana stora områden. Vi pratar om till exempel hela Sverige eller hela Stockholm eller hela Gislaved. Jag bor i Gislaved, så då pratar man om hur många hektar har Gislaved kommun eller hur många kvadratkilometer har Gislaved kommun. Så, men det är jätteviktigt för er att förstå att det finns andra enheter som vi kan använda när det blir stora. Jag vet inte, man kan använda kvadratmil. Det är inte ofta att man använder den, alltså 10 kilometer gånger 10 kilometer. Jag tror att man använder inte den. Kvadratkilometer och hektar använder man oftast.